Granna, den 23 november 1918. Herr och fru Bauer. Ehuru på det hela alldeles obekanta för er, vill jag dock min man och jag uttrycka vårt innerliga deltagande i den svåra sorg som drabbat er. John, Ester och Putte var hos oss på middag innan det forum med Per Brahe, och jag har tänkt mig att ni skulle vilja veta hur vi hade det då. Bland annat talade det om att John så gränslöst gärna hade velat ha Putte med sig in till Jönköping för att visa honom för sin mamma, men att de vore rädda för spanska sjukan. John satt och berättade om, när han var liten pojke, hur rädd han var för polisen, och så berättade han om hur han en gång trillade ner och fick en stege över sig, men inte gjorde sig värre illa än han, när han fick se ägaren till stegen, kunde kila sig mellan hålen och gno för brinnande livet. Så låg vi på golvet allihop och lekte ångbåt. Kvarien vände upp och ner på någon stor pall eller bord, och Putte hade så roligt att han hoppade och skrek av förtjusning. Vem kunde ana att några få timmar därefter någonting så fasansfullt skulle inträffa? Vi hörde ju att det blåste lite, och jag och John gingo ett par gånger och tittade ut, men kom till att resultatet att det skulle få sida medvind. För både jag och min man förebrås är att vi inte följde med till sjön, till då är det ju en möjlighet att man kunnat övertala dem att inte resa, ehuru de vore så ivriga att komma iväg till sitt nya hem. John har här i hamnen frågat kapten om alla livbälten och båtar vore i ordning. Han har månne haft någon förkänsla när han såg hur hårt båten var lastad. Idag har här ringt själaringning över dem och alla hus har flaggat på halvstång. Jag törs inte tänka på hur det ska kännas för er arma föräldrar när det kan vara så svårt för oss deras vänner. Med innerligaste deltagande, Bengt och Elna Hedberg.